Lindahl, vad har du för dig? Jag? Jo, eftersom jag inte kan höja diskbänken till min nivå så är jag tvungen att sänka mig till diskbänkens. Mm. Men enligt den här HFI-broschyren så ska diskbänken med nedsänkta lådor vara 90 cm hög. Jaha, och den här är bara 78. Så det blir nog lättare att sätta in en högre bänken och slå knut på benen. Nisse, du måste ta det här allvarsamt. Köket är verkligen svårarbetat. Titta här ska du få se. Det här är HFI:s broschyr. HFI, vad är det? Hemmens forskningsinstitut. Där står allt om hur ett lättarbetat kök ska vara. Ja, det är just vad HFI har strävat efter. Att planera köket så att man spar på stegen och på tid och krafter. Mellan arbetsbänken, diskbänken och spisen travar husmor de flesta stegen om dagen. Med stegmätare har man räknat ut hur många stegen husmor tar när hon lagar en måltid med köttbullar, potatis, spenat och saftsoppa. Det blev 1150 steg i ett planlöst kök, som det här. Men i ett förnuftigt planerat kök blev det bara 350 steg, 800 steg mindre. Därför anser HFI till exempel att arbetsbänken ska placeras nära vatten och slask. Och spisen får inte stå i skamvrån. Nej, fram med den och förse den med avställningsytor på båda sidor. Inte ytor som är ömtåliga för värme, utan som tål både syror och hetta. Skönt att ha lite plats. Det är inget drömkök. Det finns ingen lyx. Bara rätt sak på rätt plats. Vad ska man nu ha i skåpet ovanför beredningsbänken om inte alla kärl för matlagning och uppläggning? Och i närmaste låda vid bänken har vi småredskap. Alltså grönsakskniven ska ligga där grönsakerna ska ansas. Skafferiet ska placeras mot yttervägg och ha ventilering direkt genom väggen, inte genom trumma. Brödlådorna bör förses med en insats av vitplåt, rostfritt plåt eller aluminium. I nedre skåpet förvaras potatis och andra rotfrukter. Det är naturligtvis bra att ha kylskåpet bredvid skafferiet. Över kylskåpet får man varm och torr plats för hårt bröd, skorpor och annat som ska förvaras torrt. Och under kylskåpet ett utmärkt utrymme. Skåp och bänkar finns numera i standardtillverkning, så kallad svensk standard för köksinredning. Standardväggskåpen är 30 cm djupa i rak modell och med slagluckor. Men man kan också låta göra dem i samma yttermått, men med jalousi eller uppåtgående skjutluckor. Här förvaras specerierna torrt och inte för kallt. Skåpen kan också ha skjutluckor av den här typen. Och så spisen. Den gamla vedspisen var nog bra på sin tid, men man måste känna till den väl för att inte misslyckas med ett bak. Och tänk vad de var arbetsamma och slukade bränsle. Det här är en vedspis som både kräver mindre passning och drar mindre ved. En sådan här spis fordrar en bra inmulning. Den har kokplattor istället för ringar. Tänk om våra mormödrar hade fått se en sån här graderad värmeangivare och kunnat avläsa ugnstemperaturen. De moderna gasspisarna har ingen spillplåt, utan man lyfter upp hällen och torkar ren den emaljerade underhällen. Ugnen är också försedd med termostat. Gaspis kan man numera använda även där det inte finns gasverk, till gas distribueras i behållare, så kallad flytande gas. Elspisen finns i många olika typer. Och så diskbänken. Det är viktigt att den har rätt höjd, 90 cm om det är nedsänkta lådor och 80 cm med lösa baljor. Det här är ju idealet, med en slask där vi spolar av disken, sedan fortsätter vi arbetet i följd, diskar, sköljer och skälper upp disken i torkställ. Då behöver vi inte korsa händerna någon gång. Det här är också en bra typ. Om man inte kan planera köket precis så här, så ger det i alla fall vissa grundprinciper. Det är verkligen bra det här. Ja visst, här står det också vad man kan få rådgivning. Service, rådgivning, hushållningssällskapen, hemkonsulenterna,
enskilda fackmän och arkitekter. De större byggnadsorganisationerna. Det är ju väldigt fint att ni från HSB ger råd så här från fall till fall. Ja. Och man kan få låna? Ja, när det gäller ombyggnader som underlättar arbetet för husmor så kan man få sparbankslån. Jaså, det låter bra. Ja, så ska vi se lite på kostnaden. Det här är ju ett rymligt kök med matplats. Det skulle kunna bli ett riktigt idealkök. Köksnickerierna som jag skissar upp här på bilden, de färdigställs på HSB Boros fabrik och levereras i enheter, klara att sättas in på sina platser, och det systemet gör dem utmärkt lämpade för modernisering av äldre kök med obekväm inredning. Och det är lätt att montera in skåpen. Väggarna och luckorna är av träfiberskivor limmade på ramträ. Den här konstruktionen är i hög grad fri från sprickbildningar och deformationer genom torkning och svällning. Och genom standardisering och stora tillverkningsserier kan vi hålla låga priser. Jag tror inte att ombyggnaden ska behöva bli så dyr. Tänk på att ni kommer att spara kraft och tid, och det är mycket värt det. Det bästa ni kan göra är nog att sätta er i förbindelse med en sparbank. Jag ska räkna ut vad ombyggnaden kan gå på och ringa upp. Nisse, jag tycker verkligen att vi har råd att kosta på oss det här. Ja, vi har ju sparat en del varje månad, så nog har vi så det räcker. Men hur ska vi göra med båten då? Du som tycker det är så roligt på sjön. Mm. Men köket är väl viktigare. Hur mycket har vi på sparbanksboken? Ja, min fru och jag, vi har kommit hit för att höra efter om det går att få låna pengar till modernisering av vårt gamla kök. Jaha, ja, för sådana ändamål så brukar det finnas möjligheter. Ja, här är en skiss på ombyggnaden och en kostnadsberäkning. Jaha. Vi behöver låna 1200 kronor. Resten har vi hopsparade. Jaha, ja, det var ju bra. Det går ju alltid lättare att få låna om man har sparat lite själv. Men vi stiger väl in i samtalsrummet. Varsågoda. Ja, det här blev alltså resultatet. Varsågoda, stig in och titta på mitt nya fina kök. Det är inte dumt, va? Men barn lilla, du har ju inte lagt papper på hyllorna. Det behövs inte, mamma. Hyllorna är klädda med pärstoppsplattan. Den behöver jag bara torka av. Inga hyllpapper mer. Ja, det var verkligen bra. Och jag behöver inte kasta bort några matrester heller. Kylskåpet gör att jag kan rationalisera mina inköp. Hör du, Karl, vi borde allt skaffa oss kylskåp. Jaha. Electrolux kylskåp på 63 liter är lagom för en fyra personer. Både på arbetsbänk och som stänkskydd har de pärstoppsplattan, som är lätt att hålla ren och inte behöver underhållas på något sätt. Och den tål syror och vatten, värme, till och med en brinnande cigarett. Man kan också stryka på den. Man kan duka direkt på bordet. Ytan är vacker. Kryddor och specerier är nära till hands i redaskåpet. Skåpet bör placeras ovanför beredningsbänken och inte ovanför spis eller diskbänk där det blir fukt och ånga. Ni är så bra. Är de av plast? Ja, visste de det. Och så är de lätta och hållbara. Och med lock på är de dammfria också. Kaffet och teet är så lätt att ta fram i de här nya burkarna. Med ledat lock som är tillräckligt tättslutande för att bevara aromen. Man har lätt att hitta saker i de här genomskinliga lådorna. Man ser vad man har i dem. Och så utdragsskiva som man kan sitta bekvämt och arbeta, och arbetsredskapen inom räckhåll. I grytskåpet har jag också färstoppsplattan. Och därför är det ju så lätt att hålla rent. Och så gör det ingenting om grytorna skulle vara lite varma. Jag har lite nyheter i grytväg också, mamma. Känn på tyngden. Åh, så lätt den är. De brukar ju vara tunga. Den där sorten kallas för den lätta serien.
Det är nyhet som Husqvarna har kommit med. Som är bättre att handskas med. Ett lättare och tunnare gjutgods. Men lika starkt för det. Här har vi Husqvarna grillspis med 4 plattor som behövs om man ska arbeta bekvämt. Ugnen är mycket rymlig, som ni ser. På sidorna har den invändigt stödklackar som håller fast plåten även om man drar ut den med en tung stek på. Och i taket sitter ett specialkonstruerat element som är rödglödgat efter 7 minuter, så nu är det lätt att bjuda på grillad och gratinerad mat. På höger sida finns en liten spärr som håller luckan på glänt. Båda ugnarna är termostatreglerade och kan användas som värmeskåp. Det blir tillräckligt varmt på cirka 4 minuter. Snabbugnen för bakning kommer upp i 200 grader på 14 minuter. Den är mycket ekonomisk i drift. Och så en finess till. Spisen går på hjul. Familjen Lindberg har valt Forshaga linoleum. Den ser trevlig ut och är lätt att hålla ren. Den fordrar inte mycket underhåll. Man behöver bara då och då gnida den med ett vattenvax. Linoleum är ljud- och värmeisolerande. Den är praktiskt taget fogfri.